Så att vi hade tänkt att börja lite, killar, vi har kört innan tre varje kvadrat med en som jagar på den andra sidan, så vi får igång fötterna och jobba lite med att förflytta oss så att inte vi är passningsskugga. Allt elementära, enkla. Vi kör sen, när jag plockar bort massa koner, så kör vi i cirkeln. Ett gäng som spelar 7 mot 3, och sen så gör vi en ungefär lika stor cirkel som mittcirkeln, där vi är 8 mot 3, för vi är 21 om alla fullföljer. Håll igång nu, sista rundan. Det är bra, vi pausar. Du har kört igång en ny satsning här i Osby. Vad är det ni vill åstadkomma här? Ja, vi vill ge ungdomarna som börjar på gymnasienivå, 16-åringar upp till 19, då, en möjlighet att förverkliga sina förhoppningsvis drömmar med att utveckla sin fotboll på ett bra sätt. Där vi har genom åren jobbat väldigt mycket med en inriktning i vår, just innehållet i fotbollsträningen som vi tycker är viktig att förmedla till ungdomar och som tar lite längre tid att lära sig också. Det är ju väldigt mycket att man ska använda sin kreativa sida och få chansen att utveckla den i fotbollsträning genom mycket spelövningar och så här. Därmed är det inte sagt att man negligerar eller överhuvudtaget nonchalerar allt det andra som är viktigt runt omkring med organisation och det taktiska spelet. Vi lägger mycket tid på det också med försvarsspel och så här. Men jag tror att det som tar längst tid att lära, det som är svårast, det är det vi försöker förmedla, just att vara bra när bollen ligger vid fötterna och kunna tänka kreativt och förbättra spelförståelsen. Okej, killar. Gula västar på första femman som börjar spela där. Fredrik, Wille Olsson, Oskar Kjärman, Claes Albinsson, Anton. Spelare som ska vara med i andra femman där och spela när vi byter intervall här. Ytterligare fem då, det är Olle, Wille, Utbult, Mattias och Aldin. Sen har vi övriga är svarta då. Första gruppen som börjar spela, Daniel Ask, Max, Henke, Gentrit och Ludvig Schultz. Bobo, Jonathan, Josef, John, Christian, Daniel K. tar på sig en orange väst. Det finns platser där jag tror att det inte är så genomtänkt, utan man bara river av träningar för att man ska ha det på sin skola och kunna erbjuda. Sen finns det de som har en idé med det de jobbar med för att de ska förbereda sig för sitt klubblag och så här. Och det som jag nämnde innan, just vårt sätt att tänka, som jag tror är det bästa för ungdomar att utveckla sig och bli så bra som möjligt i fotboll den dag de ska konkurrera med elitspelare ute i Allsvenskan eller vilken nivå man nu hamnar på, men framförallt elitsuperettan, Allsvenskan eller utomlands då. Att man får chansen att jobba med att använda sin egna hjärna. Jag tycker att man ska ha ett koncept där spelarna ska vara i centrum, kort förklarat. Det innebär att ledaren ska inte stå och diktera vad alla ska göra i alla situationer, för det är omöjligt att utveckla sin spelförståelse och sin kunskap med bollen om inte man får testa sina gränser. Och vad finns det för bättre plats att göra det på än en skola där man har väldigt mycket tid? Det är också en grej som vi har strävat efter, att hitta skolor som har blockläsning, vilket innebär att man kan ha en hel förmiddag till fotboll. För på, nu som vi har varit här idag, onsdag förmiddag, så är det fotbollsträning. Och sen så har de lunch och sen så har de ett ämne på eftermiddagen i skolan. Och så hade vi det på de gamla skolorna också. Det tycker jag är föredragen. Man ser de som kommer, så har de en timmes fotbollsträning klockan 9 på morgonen. Och så blir allting stress. Man hinner inte utveckla så mycket på en timme. Det ska värmas upp, det ska töjas lite, stretchas, det ska ändras på övningar. Och det går lite dödtid här och var, precis som det gör på alla träningar. Killa, om vi vänder upp centralt i planen som ni gör ibland här, så är det ju ofta fritt ut på kanterna. Är man högerfotad och får bollen där, så är det ju rätt naturligt att hitta Henka. Om inte man hittar någon medspelare inne i planen, så använd dem som är extra spelare. Eftersom vi är Joker som är Daniel, han är med dem som har bollen orange. Han ska ju finnas spelbar för det mesta. Och sen har ni två till här, utöver dem på kortsid. Nu kör vi denna runda färdigt, så ändrar vi reglerna lite sen hur vi får spela. Så får vi se vad det blir för kaos av det. Okej, då kör vi. Lite diskussion och när Olof får lyssna lite, vad jobbar vi på här på uppvärmningen? Är det något som ni kan komma fram till? Inte vara i passningsskugga. Inte vara i passningsskugga, och hur gör man det då? Röra sig. Alltid med fötterna. Alltid vara beredd på att man ska vilja ha bollen i alla lägen, alltid hjälpa kompisarna. Inget annat? Slå bollen på rätt fötter. Det är jättebra, så man hittar rätt vinklar, för man ska göra det så svårt som möjligt för den som är mitt
Nu var det en spelare, så när vi spelar match och man möter någon på mittfältet så kan det vara tre spelare runt. Och då är det jävla viktigt om man spelar till sin medspelare som kanske är markerad på insidan eller och så här, att man sätter den på. Har man motståndaren på sin vänstersida så försöker man hitta passningen mot högerfot för att på så sätt ge hans största möjliga chans att behålla bollen inom laget. Många av er kunde det jättebra innan, men några som kanske inte har tränat så mycket just på det här kvicka i uppvärmning och så. Det ger resultat och vi ger oss inte. Vi har ju några träningspass kvar innan vi ska skiljas åt om några år. Så ni kommer vara rätt trötta på det här. Fast ni kommer nog att inse vad mycket det ger när vi summerar helheten och har byggt färdigt det som vi ska göra så småningom. Okej, vi gör så här att ni får dricka lite om ni vill. Vi tar en grupp sen på 10 man i mittzonen här. Jag tror till och med att jag har lite uppskrivet här så vi delar grupp. Christer, kan du göra en cirkel till någonstans? På den sidan där, du kan ta de konerna. Du har skolan från boendet här vi sitter nu, så är det ju 200 meter bort till skolan. Däremellan ligger fotbollsanläggningen, så att så centrerat som vi har det, där vi lägger i princip noll tid på att förflytta oss. Det är ju också att föredra, och det är sånt som vi har tittat på. När vi har varit lediga lite nu i 2 år och jobbat och förberett det här, så har vi ju varit både i USA och tittat på universitet. Vi har varit hos proffsklubbar och knutit kontakter där vi känner att vi ska kunna ha utbyte sen när vi ganska så tidigt efter den här hösten som kommer nu när vi börjar jobba på våren med etterna då, för nu har vi bara etter första året såklart. Då ska vi ut och matcha internationellt. Det blir Danmark och norra Tyskland inledningsvis. Eventuellt har vi har ju kontakt i Holland också för att åka ner och spela någon match. Och då har man ju tillfälle också med hjälp av en förstående skola att man fotbollen är en viktig del för de här killarna. Det är inte bara att man ska leka lite och skjuta lite och så här, som vissa som inte har så förståelse för fotbollens bransch. De tror inte att det är på allvar det man gör. Det är ju i allra högsta grad på allvar. Vi brinner ju för att ge de här killarna chansen att kunna leva på sin fotboll. Sen kan ju inte alla göra det, men de som har möjligheten, de ska inte få bli stoppade från åtminstone när de kommer lite högre upp och känner att konkurrensen blir för hård i så fall. Vi börjar med att lyfta upp en boll med lite höjd på så de får jobba. Ville ta lite kamp, men inte 100%. Det ska bli lite duell så de inte får stå och nicka tillbaka hur som helst. Och kommer den över så vänder och spring på djup. Ville, kommer den över så vänder du och sticker på djupet och försöker hinna föra dem. Kom igen Fredrik! Och så håller vi upp det. Ni kan jobba upp det, pinnarna! Kom igen! Närmsta mittback sätter linjen där. Kliv upp! Bra, och så upp med bollen! Hur ofta har du varit i kontakt med Svenska fotbollförbundet för att de ska ta del av dina idéer? Nej, det är inte så mycket. Jag har väl aldrig varit drivande själv, för jag har känt att jag vill jobba efter det som jag tycker. För det första tycker jag det är fantastiskt roligt att jobba med ungdomar. Jag tycker att det ger mig jättemycket. Jag har roligt och då är man på rätt plats. Har man roligt så då känns det, finns inte så mycket att sträva efter i övrigt. Så att jag har inte varit den här som har sökt upp det själv. Jag har inte haft så mycket kontakt med dem överhuvudtaget om utbildning, men det är faktiskt lite på gång. Det är folk som ska komma hit och träffa oss en bit in i oktober här och lyssna lite på det sättet som vi jobbar, för hur den är så jag är ju kritisk ibland till vissa saker som de gör, men det viktiga tror jag är att få alla förstå att alla kan hjälpa till med att få fler ungdomar som kan konkurrera på elitnivå. Det är ju det vi strävar efter. Vi brinner ju för att vi ska få fram fler fotbollsspelare och det är ju ingen nackdel för någon i Sverige, elitklubbar, mindre klubbar, landslag, utan om vi alla jobbar liksom, och sen behöver inte alla jobba på samma sätt, för det finns ju många sätt att nå fram. Jag tror ju mycket på det som vi jobbar på det sättet man får fram ungdomar, för det är ju ingen, det är inte något hemligt som vi har kommit på, utan det som jag har inspirerats av det är ju den holländska modellen, hur de jobbar, hur de år ut och år in kan vara de som har mest spelare. Ajax pratar vi om då, som är den stora skolan där. De har ju alltid mest spelare i de stora ligorna om de räknar vilka klubbar som får fram flest spelare. Och det är ganska många de har konkurrerat med som har betydligt mycket mer pengar och ekonomiska muskler till att kunna vara bra på sin ungdomsfotboll. Förutom Ajax då i alla länder, England, Spanien, Italien och Tyskland. Men de är konstant, år ut år in så är de där uppe i topp. Så att det är ju på något sätt så fostrar de ju fotbollsspelare som har fart, teknik, spelförståelse utöver den organisatoriska och då liksom mer inriktade på det taktiska spelet också. Ja, ni vet tiderna. Kör så länge ni vill. Tack, ja. Vi lägger in bollarna de sista. Hej, vi lägger in bollarna de sista.